MB och Maya Hirashawa med Upside Down. Tidigare var det MIA som spelade Paper Planes här i P3 Planet med mig, Pernilla Kommes. Som ni ju hörde här tidigare så tog jag och Jon i bilen och ganska förutsättningslöst körde från Luleå norrut längs riksväg 97. Och efter ungefär en timme så kom vi fram till Harads trädhotell som nog faktiskt är mer känt utomlands än här i Sverige. Now we want to tell you about a new hotel that's just opened in Sweden, far off the beaten path. And it doesn't look anything like your average hotel. Think luxury treehouse with some big design twists. Deep in the countryside in northern Sweden, this unspoilt forest contains an unusual surprise. Further along, we find what looks like a huge bird's nest. It's not meant for birds, though, but for hotel guests. The Tree Hotel was the idea of Kent and Britta Lindfall. It boasts modern design located above the ground. I think it was a funny idea to create something new in the, up here in the trees. And that's what we have around us. That's a lot of trees. We need to make something for our development of. It's very special buildings, but I think now when it's finished, it's huge in the forests. It's like it's always been there. In a remote village in northern Sweden, a lofty new hotel concept which aims to elevate the simple treehouse into a world-class destination for design-conscious travelers. In a place called Harads, will consist of four rooms when it opens on July 17th, each with their own distinct character. BBC, CNN, Financial Times, världens media har besökt trädhotellet i Harads. Och grundarna, Kent och Britta Lindvall, som ni kunde höra här, berättade för oss att all den här uppmärksamheten nästan blir surrealistisk. Speciellt när journalister från till exempel BBC ringer och vill prata med The Manager of Media Strategy. Det är alltså ett litet familjeföretag där mamma, pappa och dotter drar lott om vem som vill ta på sig titeln som mediastrateg för dagen. Det här trädhotellet består i alla fall av arkitektritade hotellrum uppe i tallarna där varje rum har en unik design. Just nu så finns det fyra rum och en bastu och ett ser till exempel ut som ett stort runt fågelbo och ett är till det yttre en kub som är helt klädd i spegelglas. Och i januari så kommer dessutom ett UFO-rum. Men det är så att om du reser med liten budget så är nog det här kanske ingenting för dig. För det kostar från 3,500 kronor upp till 4,200 kronor för två personer en natt. Men om du tycker att det är värt pengarna så är det en upplevelse som i alla fall jag inte kommer glömma i första taget. Trädhotellet hänger ihop med ett pensionat som man checkar in och käkar frukost och middag på det här pensionatet. Och så sover man i trädrummen som ligger ungefär 5 minuter in i skogen. Ägarna Britta och Kent säger att de varken använt spikar eller skruvar när de har byggt rummen eftersom att det kan skada träden. Istället så har de använt en typ av klämmor som sitter fast runt tallarna. Och det här spegelglasrummet är också täckt med en infraröd hinna som är osynlig för det mänskliga ögat men som tydligen fåglar då ska kunna se och därför låta bli att flyga in i rummen. Alldeles rätt så mycket energi. Allt blir så fruktansvärt mycket mäckigare att bygga när man ska göra det 14 meter upp i luften. Men det blev ändå en film som handlar ungefär om det vi säger. Den handlar om hur vi åker upp och bygger en trädstuga och den handlar om skogen och trädens roll i för det här landet, för hela världen, för människan. Det här är från Jonas Selberg Augustens dokumentärfilm Trädälskaren. För även om det finns andra trädhotell i Sverige så var det inte där som Britta och Kent hämtade sin inspiration utan faktiskt just från den här filmen. Jonas Selberg kommer från Harads och han bestämde sig för att fly betongångesten i Stockholm och bygga en trädkoja högt upp i en tall precis vid Luleälven. Och lite senare här i Peter Planet så kollar vi in moderkojan som den kallas. Men först ska vi upp till trädkojorna deluxe här i P3 Planet.